Hejsan. Det här är grupp 2 och vi ska utvärdera kulturlagret. Och mitt namn är Elisabeth Kårdbäck och jag är optikkonstruktör och uppfinnare. Hej, jag heter Rino och jag är med i den här gruppen också. Och jag jobbar med facilitering av grupper och individer. Mm. Och jag heter Hanna Skog och är student vid Handelshögskolan i Göteborg. Och den här miljön som är här, tänker vi att den är 50 meter från entrén är vi. Precis. Det känns som att ja, här kan man stå ett tag, men inte allt för länge. Jo. Ja. Det är inte så inspirerande, det är inte så mycket folk, det är inte så kreativt. Nej, inte här. Så, vi fortsätter till entrén, ja. Har vi entrén. Ja, däremot är det trevligt, kreativt. Vi upplever att det går att påverka skeenden och beteenden här och även till viss mån sprida information och så vidare, för att det är liksom mobilt här, det går liksom att flytta runt och det finns mycket att göra. Man kan även ha en hög eller låg nivå av engagemang beroende på vad man vill, för att det finns olika platser att göra olika saker på. Ja, och jag gillar också den här möjligheten att göra olika saker. Man behöver inte känna sig tvingad att bara stå och vänta, utan man kan vänta på saker och göra saker under tiden. Ja, fortsätter vi. Hallå! Hej! Hej! Här kommer vi då till arbetsrummet. Och det kan man säga, det som är deklarerat väldigt tydligt här. I det här rummet så gäller More Human. Här värnar vi om människor, olikheter, tänkande, funderande. Så att man ska ge en entrén av att känna att här sysslar vi bara med sånt. Och för att förstå det så måste man... Rummet är runt för att värna för... demokrati och minska hierarkier och strukturer, maktstrukturer i organisationen. Och här har vi en innovativt centrum i mitten av rummet som är tanken att stimulera fritt tänkande och innovation och kreativitet. Och vi värnar om individens intressen, för att då har man en liten plats på yttre kanten av cirkeln där man har sin eget ställe som är ganska tryggt. Och i mitten så har man ett kreativt centrum dit man kan gå när man känner att nu behövs det lite energi. Jag går och gör någonting. Mm. Och vi har utrymme för det där man kan gå loss med lite rörelser, lite dans, musik. Och det kan man stå där och bara hänga man känner för det. Mm. Och då är vi framme vid rummet för arrangerade möten. Jag tycker om det här rummet, för det finns en samhörighet. Och man kan sitta i ring. Man kan få känna att här kan man uttrycka väldigt mycket saker tillsammans. Ja, vi upplever att man kan vara fri. Tanken är det ett kreativt centrum på något sätt här i mitten. Däremot upplever vi kanske också att man blir lite begränsad av det här lilla rummet. Att det kan vara svårt att sprida information och kunskap och så vidare. Förutom till de då som är i rummet. Eller? Mm. Går vi vidare. Sista. Här har vi rummet för spontana möten. Och det är jättefina färger. Det ger intryck av att här vill man vara. Det tycker jag är roligt att de har upp,
uppskattar lite högre än i olika nivåer så att de kan känna jämlikhet. Precis, här är till exempel en liten stol för ett litet barn. Det är väldigt trevligt. Det är väldigt trevligt, men det exkluderar kanske folk som har lite svårt att sitta. Mm. De verkar inte mobila, de här stolarna, så vi är lite rädda för att man... Ja, det är liksom anpassat för någon som kan sitta i rak ryggen och så vidare. Det är väldigt vackert, det inbjuder. Mm. Här kan man stå och sprida sin budskap, tänker vi också. Mm. Ja. Information. Mm. Hej då. Enkelt och lätt tillgängligt. Ja. Mm.